Det märks att ni två är bröder. Lika på alla sätt. Vad menar ni med det? Vi är så olika. Greta, George och jag ska göra en dockteater. Vad kul! Ropa på oss när ni är klara. Vi ses sen! En dockteater? Det låter kul. Finns det lite mer spaghetti? Kan jag också få lite mer? Nu börjar dockteatern. Hejsan, jag heter Caroline. Och jag heter Greta. En dinosaurie! En läskig dinosaurie! Oj, min sal, vad spännande! Bravo! Jag är farbror Gris. Hej, farbror Gris. Hej, Greta. Ho, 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 ho. Det ser precis ut som du. Jag tycker de har gjort min mage lite för stor. Ho, ho, ho. Det var verkligen en god lunch. Farbror Gris, tänker du somna nu och snarka som du alltid gör? Vad menar du med det? Pappa säger att du alltid somnar och snarkar högt som en gris. Ho, ho! Din pappa har rätt. Jag snarkar så här. Pappa Gris, du skulle inte ha sagt det där om farbror Gris. Jag tror inte pappa Gris eller farbror Gris hör dig. Pappa Gris och farbror Gris har somnat. Det märks att de är bröder. Ja, vad händer? Har dockteatern börjat? Oj då, nu börjar leken bli lite för tuff. Förlåt, George. George, vi bygger en snögubbe. Greta och George ska bygga en snögubbe. Först gör de kroppen. George, det här är snögubbens kropp. Sen gör de snögubbens huvud. Nu ska han få armar, ögon och en mun. George hittar några pinnar till snögubbens armar. Greta hittar några stenar som de kan ha som ögon och mun. Nu har han ett ansikte. Nu behöver snögubben en näsa. Greta har hittat en morot som de sätter fast som näsa. Snögubben ser jätteglad ut, men han kanske fryser lite. Snögubben behöver kläder så att han inte fryser. George har hittat lite kläder till snögubben så att han ska ha det varmt och skönt. Snögubben får en mössa, halsduk och vantar. Mamma, pappa, kom och titta! Mamma Gris har på sig sin mössa, halsduk och vantar. Det var den finaste snögubbe jag någonsin har sett. Pappa Gris ser verkligen frusen ut. Han har inte sin mössa, halsduk och vantar på sig. Greta, retar du George? Nej då, mamma. Jag skulle bara lära honom att kasta boll. Jaså, men då vet jag en bra lek där George kan lära sig kasta. Den heter grisen i mitten. Greta, du tar bollen och ställer dig där borta. Och George, du ställer dig där. Bra. Nu ska ni kasta bollen till varandra och jag ska försöka fånga den. Jag är grisen i mitten. Mamma, grisen i mitten. Ta den, George! Oj, jag missade. George fångade bollen. Hurra! Bra gjort, George. Nu ska du kasta bollen till Greta. Oj, försök igen. Försök igen. George kan inte kasta bollen förbi mamma. Kom igen, George! Kasta bollen till mig!
Vad larvigt. Så där kan jag också göra. Greta vill härma George, men hon är för stor och fastnar under mamma. Jag fångade bollen. Greta, nu är det din tur att vara grisen i mitten. George, här! Hurra! Bra! Jag tog den! George, du är grisen! George, ta den! Ta bollen, George! George, ta den! George, ta den! George kan inte gissa vad som ligger i lådan. Pappa Gris dammar av en tavla. Pappa, det här är min hemliga låda. Mamma har gjort den åt mig. Vad fin den är, Greta. Vad är det i den? Det är en hemlighet. George försökte att gissa, men han kom inte på det. Får jag försöka att gissa? Ja. Har du lagt mina glasögon i lådan? Nej. Du har ju glasögonen på dig. Ja, just det. Dumma pappa, du måste gissa på riktigt. Okej. Har du lagt ner mammas skor i lådan? Nej, och nu får du inte gissa någon mer gång. Greta tycker om hemligheter. Mamma, ingen vet vad som ligger i min låda. Oh, vad är det George har? Jag har gjort en låda till George också. Han har lagt hemliga saker i den. Och det är bara han som vet vad som ligger i lådan. Jaså? Greta skulle gärna vilja veta vad som ligger i Georges låda. Det är förstås Georges leksaksdinosaurie. Nej. Det är inte Georges leksaksdinosaurie som ligger i hans låda. Det är alldeles för svårt. Jag kan aldrig gissa. Greta tycker inte att det är så roligt med hemligheter längre. Om du visar en liten sak som ligger i din låda så kanske han kan visa en sak som ligger i hans. Okej, men vi måste visa sakerna samtidigt. Det var en bra idé. När jag räknar till tre så visar ni varsin sak för varandra. Klara? Ja. Ett, två, tre! George har en trumma och Greta har en trumpet. Oj, oj, underbart! Ja, det låter jättebra! Var försiktiga, där är en stor lerpöl! Greta och George älskar att hoppa i stora lerpölar. Får vi hoppa i lerpölen? Snälla! Nej, jag vill inte att ni ska bli leriga. Åh! Flytta på er nu, barn! Ta det försiktigt, pappa Gris. Jag kan faktiskt det här. Snälla, var försiktig. En liten bit till, pappa. Pappa Gris, du är alldeles för tung för den där grenen. Darvigt. Jag vet väl hur mycket grenen håller för. Så ja. Pappa Gris har räddat draken. Wow! Oj då. Alla blev nedstänkta med lera. Det är bara lera. Som tur var så gjorde inte pappa Gris illa. Och han har fått loss draken från trädet. Mamma, nu när vi är leriga kan vi få hoppa i lerpölen. Ja, det är väl okej. Ni kan i alla fall inte bli mer leriga. Och det blir pappa som får sköta tvätten. Jaså? Greta och George älskar att hoppa i leriga pölar. Mamma och pappa älskar att hoppa i leriga pölar. Alla älskar att hoppa i leriga pölar. Att hoppa i lerpölar är lika kul som att flyga drake. Mamma, får vi spela det där dataspelet Glada fru Höna? Ni får spela fru Höna lite senare.
Jag måste jobba först. Mamma, får vi hjälpa dig att jobba? Nej, Greta. Du får inte röra datorn. Och George, du får inte heller röra datorn. Just det, George. Du får inte göra så här. Greta, sluta! Förlåt, mamma. Jag ville bara visa George vad man inte får göra. Oj då, så där brukar inte datorn göra. Pappa Gris! Pappa Gris! Vad är det, mamma Gris? Pappa Gris, kan du laga datorn? Jag kan fortsätta med lunchen medan du lagar datorn. Jag ska göra ett försök. Men jag är inte så bra på tekniska prylar. Åh, tack min älskling. Pappa Gris ska försöka laga datorn. Jag kanske ska stänga av den. Och sen sätta på den igen. Pappa Gris har lagat datorn. Hurra, pappa! Ja, jag är expert på såna här tekniska prylar. Pappa, får vi spela det där dataspelet Glada fru Höna? Det måste ni fråga mamma. Mamma sa att vi fick spela lite senare. Jaha, då går det bra. Men jag vet inte vad spelet är. Det här är min lillebror George. Hej George. Jag önskar att jag hade en liten bror som George. Gör du? Hej, jag heter Hasse Hund. Har du en dinosaurie? Det är bara en leksaksdinosaurie. Dinosaur. Häftigt! Dinosaur. Dinosaur. Det var läskigt. Vad häftigt! George är min lillebror. Han är jättehäftig. Greta är stolt över sin lillebror George. Ska vi visa George hur man gör när man målar? George är inte så bra på att måla. Men då kanske du kan hjälpa honom. Ja, jag är jätteduktig. Jag kan visa honom hur man målar blommor. George, idag ska jag lära dig hur man målar jättefina blommor. Först målar man en rund ring. Nej, George! Det där var fel färg! Nu ska du måla blombladen. George! Så där ska det inte se ut! Nu ska du måla skälken till bladen. Perfekt! George! Du har gjort helt fel! Greta tycker om att ta hand om sin lillebror George. George, ska vi se om vi kan hitta fler lerpölar? Greta och George har jättekul. Greta har hittat en liten lerpöl. George har hittat en stor lerpöl. Titta George, där är en jättestor lerpöl. George vill hoppa i lerpölen först. Vänta George, jag måste prova så den inte är för djup för dig. Bra, den är inte för djup för dig.
Förlåt, George. Men det är bara lera. Greta och George älskar att hoppa i lerpölar. Kom, George. Vi går och visar pappa. Jösses då. Pappa, pappa. Gissa vad vi har gjort. Låt mig tänka. Har ni tittat på TV? Nej, nej, pappa. Har ni tagit ett bad?